I Orsa föddes en spelman som hette Kalle, sommaren 1963. Han lärde sig tidigt spela både fiol och gitarr tillsammans med sina vänner från hembygden. I år är han Melodifestivalens Näcken, som förtrollar oss med sin fiol. Jag minns när vi för första gången medverkade i tv-program med Orsa spelman. Det var i tv-programmet Jakobs stege. Benny Andersson hade dragit ihop oss och vi hade spelat in en skiva med Benny. Och Benny, han hade tagit till ordentligt och tryckt upp 12 000 skivor så han skulle ha i lager ett tag. Ingen kunde misstänka den formidabla succé som vi stod framför oss. Vi sålde 120 000 skivor. Det var väl ett underbart minne, mina herrar. Ja. Vi hoppas att det kommer att bli lika underbart här ikväll. Melodi nummer 7. Underbart. Kalle Moreus och Orsa spelmän. Har du hört berätta som en sång mellan drömmar och verklighet? Sägs det spelas gång på gång hjärtats sång. Och här tror jag en enkel man utan stora och vackra ord. Visst, jag gör så gott jag kan, men ibland när mina ord känns simpla och små, ska du veta då, tvivlar du, undrar du, älskar du? Är det säkert? För kärleken, kärleken. Tvivlar du, undrar du, älskar du? Är det säkert att du älskar mig? För kärlekens alla toner klingar starkt och underbart, underbart. Är det säkert att du väntat mig? Undrar du, älskar du?